I dagens avsnitt så tänkte jag vi skulle titta på hur det är att äga en Camaro och framförallt att köpa en Camaro om du inte redan har det. Vi kommer titta på de olika generationerna och vi kommer gå igenom för- och nackdelar med vad varje generation har. För alla generationer har någonting som inte är bra, men också mycket som är jättebra. Det kommer vi att titta på. Men vi börjar väl med en liten provtur, eller vad tycker du? Det är 2 minusgrader idag så vi får se hur kallt det blir med kabben. Min erfarenhet är annars att det brukar bli väldigt bra. Om man bara har lite värme på så klarar man sig i varje fall fram till november. Det vi sitter i nu det är en 2012 Camaro 45 års jubileumsmodell 2 SS. Och det finns ju lite olika modellvarianter av Camaro. Och just 2 SS är då lite sportigare, lite mer funktioner och finesser. Och jubileumsmodellen innebär då att den är utrustad med i stort sett all utrustning som man kunde få på den tiden på en Camaro. Väldigt bekväm bil att köra med, men har stora brister också. Kör man automatlåda så får man ha koll på oljetrycket. Den här bilen köpte jag som ett renoveringsobjekt just på den anledningen att oljetrycket var nästan obefintligt. Och det beror på att det finns något som heter AFM-system, Automatic Fuel Management, som stänger av cylindrarna eller bränslet till cylindrarna genom oljetryck. Och de där tätningarna brukar läcka ganska så frekvent med följd på att oljetrycket blir dåligt, och är det så det är dåligt oljetryck så vet ni, då går inte motorn så länge till. Så det var till att totalrenovera den här motorn. Kostar rätt mycket att renovera en sån här. Jag tror jag la ungefär 50 000. Jag passade visserligen samtidigt på att trimma den en del. Så att från 400 hästar så är det ungefär 500. Och från vridmomentet på 400 någonting tror jag, så är det uppe i 900. Ganska mycket vridmoment med andra ord. Lite onödigt kan tycka i efterhand. Jag tänkte jag skulle ändå renovera motorn, så då var det väl lika bra att göra lite grann på trimfronten också. Men eftersom jag mest har den här och kör landsväg till och från träffar och jag inte racear speciellt mycket med det, så kanske det är översta laget. Vi gör ett litet avbrott ifrån provkörningen för att titta på det här. En Camaro från första generationen, och jag tänkte att vi skulle prata lite grann om prisbilden. En sån här bil i hyggligt skick, inte renoveringsobjekt, ligger på ungefär 400 000. Det kan man säga ganska generellt. Sen finns specialmodeller såklart som gör att priserna blir ännu mycket högre. Men säg att en utgångsläge ligger på ungefär 400 000 för en första generations Camaro. Och då pratar vi bilar som är från 1967 upp till 1969. Sen sjunker det ungefär 100 000 per generation. Så att andra generationen som tillverkades från 1970 och framåt till och med 1981, de ligger på ungefär 200-300 000 beroende också på skick. Tredje generationen halkar neråt lite till. Där får man räkna med kanske 100-200 000 för en bil. Och fjärde generationen ligger då betydligt lägre. 50 000 finns det många bilar utannonserade för med V8. Men man får nog räkna med mellan 50 och 150, kanske ända upp till 200 000. Allt beror ju på utrustning, skick, miltal. Sedan har vi då femte generationen, då hoppar det upp igen. Det var ett uppehåll under produktionen från 2002 när sista Camaro kom av generation 4 till 2010 när man återlanserade en retroversion som var ganska påminnande om 1969 års modell. Fast i nytappning.
Och då får man räkna med priser på kanske 250 och uppåt. Sen har vi sjätte generationen som är den senaste och sista. Man slutade tillverka Camaro efter sjätte generationen. Och då sticker det upp lite till, sig ett par 100 000 kan man räkna med där. Utseendemässigt en del skillnader, inte så jättestora mellan generation 5 och 6. Så att prisbilden beror lite grann på vad du vill ha för någonting och vad du har råd att köpa. Vad finns det då för risker med att köpa en sån här gammal Camaro? De flesta, om vi tittar på 60-talarna och 70-talarna i synnerhet, så är det rost. Den kan se väldigt fin ut i lack ovanpå. Men förmodligen har den rostat vid vindrutan. Eller så kan det vara rost inuti golvet. Den här bilen kommer jag då att få renovera både torpedvägg, golv och bagagelucka. Men mer eftersom plåten är dålig. Antingen är den rostig eller som i det här fallet har man bytt och lagt in vanliga plåtar rakt upp och ner och punktsvetsat. Bagagerummet är också något som är väldigt rostigt. Både på generation 1 och 2. Så att kolla ordentligt så att du inte har rost någonstans. På generation 1 och 2 så finns det också ett annat allvarligt problem. Och det är framvagnarna. Det är alltså subframes, det är delad framvagn. Det vill säga att framvagnen sitter bultad i golvet. Och torpedväggen med ett antal bultar. Och där brukar det rosta. Här är ett exempel på den här bilen. De här ringarna har man satt dit i efterhand. Någon som har fusklagat det. Och annars så är det vanligt att de rostar precis i de här infästningarna. Jag har spetsat här och bytt, men här har den suttit så här. Och är det då inte i ordning åt så kommer bilen inte att gå som den ska. Du kommer få problem med väghållningen. I övrigt är det väldigt mycket som behöver rostlagas på en gammal ram. Det går att köpa nya framvagnar. 35 000 så har du den hemma för. En stor kostnad som man får ta med om man måste byta och inte kan laga det själv. GMs motorer har väl ofta alltid varit bra. Det finns vissa brister beroende på olika årsmodeller. Och om vi tittar på den här motorn som sitter i min 97 Camaro så är det då en LT1-motor. När man byggde generation 4 så flyttade man bak mycket av motorn och vindrutan är extremt långt framdragen. Det sägs att det är Lamborghini Diablo och Camaro generation 4 som har de mest lutade rutorna. Jag vet inte om det är sant, men det säger en del i alla fall. Och det gör att den här motorn är ett elände att försöka lyfta uppåt. Så när man renoverar en sån här motor så måste man lyfta framvagn och allting neråt istället. Ett annat problem med den här motorn brukar vara fördelaren. Den sitter under vattenpumpen i framkant. Läcker vattenpumpen så kommer det förmodligen in smuts och vatten i fördelaren. Jag har renoverat några fördelare på de här för att de kan ge sig med tiden. Och det innebär en liten operation. Du får ta bort vattenpump och du behöver ett litet specialverktyg. Jag har tagit fram det här verktyget och du kan köpa det av mig om du vill för en billig slant. Som är viktigt när du byter packboxar och annat. Ett annat problem på generation 4 generellt, det är den lilla databoxen som sitter inne under handskfacket. Den är kopplad till ett antal funktioner i kupén framförallt. Men en check och kul bil, 50 generationen då, som kom 2010 till 2015. Mycket prisvärd bil får man säga. De har gått ner i pris senaste åren. Och det gör ju också att de är inte så långt gångna. De är inte så slitna. Men man får ha koll på automaten då om man nu vill ha en automatväxlad. Annars finns den också som manuell. Motorn för övrigt är på en 6,2 liters V8. Och lite över 400 hästar i standardskicket.
En annan sak man ska tänka på med femte generationen, det är att ventilationsgallret, eller det finns ett spjäll som styr varm- och kallluften i bilen. Det har en förmåga att gå sönder. Ska man göra det enligt GMs service och rekommendation så innebär det att man ska ta loss vindruta, instrumentbrädan och byta spjället därifrån. Kostar mycket såklart och är en väldigt omfattande process. Men det finns också genvägar som innebär att man kan gå in vid sidan, öppna upp med en liten slip eller såg. Så att man lätt kan byta det här plastgallret. Jag har gjort det på den här bilen också, så det finns som artikel på min webbplats projektcamaro.se. Vilken köpare är du? Vill du ha ett renoveringsobjekt och plocka med på mörka vinterkvällar för att efter några år kunna rulla ut ett färdigt, fantastiskt fordon? Eller är du nöjd med att köpa en färdig bil och bara vrida om nyckeln för att njuta av sommarvärmen? Har du gott om pengar? Eller behöver du leva på att köpa en billig bil? Vill du ha en kupé eller cabriolet? Automatlåda eller manuell? En ekonomisk motor, en 6-cylindrig motor? Eller en V8 som mullrar och har mycket effekt? Ja, det är några frågor du själv behöver ta ställning till. Och ska man titta och kombinera de olika sakerna med olika generationer av Camaro, då skulle jag kunna tänka mig att det ser ut ungefär så här. Vill du ha en klassisk Camaro, ha gott om pengar, så köper du en generation 1 eller generation 2. Vill du ha en mer miljövänlig eller mer ekonomisk bil, kanske man ska säga när det gäller de här, och tycker att generation 3 är ett alternativ. Ett mellanprisläge som ger mycket härlig bil för pengarna och är en blivande klassiker som är på väg uppåt. Lite lägre effekt i dessa motorer som kom på generation 3. Vill du ha en kanske kompromiss, du vill inte betala för mycket, men du vill ha V8 och du vill ha en någorlunda modern bil, ja, då är det generation 4 som kan vara intressant att titta på för dig. Billiga fortfarande, men kommer säkert på sikt också att gå upp. Vill du ha någonting som är förhållandevis låga mil på? Du kanske vill kunna köpa en Camaro generation 5 som är något dyrare än både generation 3 och 4. Men modernare och lättare att serva. Tycker du däremot att du vill ha en modern Camaro som är fullt tekniskt utrustad och kostar lite mer, men det kan det vara värt kanske, tycker du. Då bör du titta på en generation 6. Så allt beror på tycke och smak, ekonomi och vad du egentligen vill få ut av din Camaro. Om vi ska sammanfatta det hela, då kan vi väl se det som så att om vi tittar först på generation 1, problem. Ja, det är rosten, golv, trösklar, torpedvägg, bakre hjulhus, rambalkar och som du såg så var det ju en hel del på subframe som kan vara svårt att upptäcka, men är klassiska rostställen, precis som vid vindrutan. Det finns ofta dåliga lagningar, det kan se ut som det är väldigt fin lackering, men under ytan så kan det finnas väldigt mycket, så att därför är det viktigt att du är noggrann med att kontrollera rost. El som har byggts om, kablar som har klippts, det kan vara andra problem, men det går alltid att åtgärda. Motor och låda och bakaxel är det sällan problem med.
Så att tänk på att lyft på mattor, kontrollera golv och bagageutrymme, kolla subframe-bussningar, sprickor, dörrar, hur är passningen? Kan det ha bytts skärmar, bakskärmar inte minst, och är dålig passning mellan dörrar och skärmar. Givetvis måste du kontrollera VIN och COLTAG, alltså ID-uppgifterna. Provkör. Hur är det med bromsarna? Hur är det med vibrationer? Det är väl ungefär de sakerna jag tänker på när det gäller generation 1. Det vill säga från 1967 till 1969. När det gäller generation 2 som tillverkas från 1970 fram till 1981 så är det samma problem med rosten även på de här bilarna. Det kan vara ramdelar, fjäderinfästningar, golv, bagage, vindruta, nedre delen av vindrutan då framförallt, styrleder, slitage, framvagn. Så att precis som i generation 1 så kontrollera att det inte är någon rost även under den fina lacken. Kontrollera under bilen, hur ser det ut med ramdelarna? Är det slitet? Är det rostigt? Och är du ute efter en originalbil? Och titta gärna på nästa avsnitt där vi går igenom hur du avslöjar en ombyggd Camaro. Generation 3 då. 1982 till 1992 tillverkades den. Det är ju TPI-motorn. Insprutningsstrul kan vara på motorerna där. Vakuumläckor, sensorer som är problem. Tändsystem, fördelare. Spruckna dashboards, alltså inredningen som är sliten, kan vara ganska vanligt på de här bilarna. Och lite rost i skärmar och golv kan dyka upp. Så att här gäller det att kontrollera kanske förutom karossen och rost, även motor och låda. Hur går den på tomgång? Generation 4 som tillverkas 1993 till 2002. Ja, jag nämnde fördelaren, den så kallade optispaken, som var ett problem på LT1-motorerna 93 till 97. Fördelen med generation 4 är att du kan också koppla in en OBD-mätare. Även om den inte är fullt lika effektiv som på en fullt modern bil så kan du även avläsa en del koder och värden. På 1998 års modell och framåt på generation 4 så kom LS1-motorn. Den kan vara klart intressant att titta närmare på om du vill ha en kraftfull motor. Den fanns på Supersport-modellerna och den har ett lite tuffare utseende. På generation 5, som jag nämnde när vi provkörde bilen, så är det på automatlådan som har AFM-systemet värt att kontrollera är oljetrycket bra på en varm motor. Har bilen konsol med mätare, då kan du lätt se det på oljetrycket. Den ska ligga på normalt, rakt upp ungefär på mätaren på tomgång. Går den långt ner så bör du akta dig, för då kan du räkna med att du måste byta och bygga om motorn. Andra saker att tänka på när det gäller generation 5, ja, det är ju att AC-spjället fungerar. Att du har temperatur både på värme och kyla. På båda sidor dessutom. Slutligen generation 6 som tillverkas 2016 till 2024 och är då sista Camaron som har tillverkats hittills. Relativt modern bil, har kanske inte gått så många mil. Det som kan ställa till lite saker här, det är elektroniken, infotainment, magnetic ride, dämparna kan vara dyra att byta om det krånglar. Bilarna kan ha varit hårt körda även om det är låga mil. Och samma sak som på generation 4 och 5. Koppla in en OBD-mätare, det är en billig investering för att mäta om du får några felkoder.
kamera, sensorer, AC. Ja, det finns mycket man kan kontrollera. Med det så hoppas jag att du har fått en liten inblick på kort tid i olika Camaro-generationer, prisbild i Sverige 2026. Vilken Camaro du än väljer så tror jag du kommer bli väldigt nöjd med den. Skulle du behöva reparera så går det att beställa delar både i Sverige och direkt ifrån USA till samtliga generationer. Så lycka till med ditt köp av din Camaro. Har du frågor så skriv gärna en kommentar. Tycker du det här var ett bra avsnitt så gilla. Och vill du få del av fler avsnitt om Camaro så passa på att prenumerera på kanalen. Ha det så bra och följ med i nästa avsnitt när vi då tittar på hur du avslöjar en falsk ombyggd bil. Så ha det så bra, så hörs vi.